Jag har varit i ett jävla slagsmål en gång i tiden och... Du har ett jäkla munläder ungefär. Du borde söka till juristlinjen. Jag är djupt kritisk till Sveriges hållning just nu. Eftersom att jag bråkar med så många liksom, så här, PK-fenomen i samhället i boken. Och det som rör kriminaljournalistik. Det har bara totalt tagits över av stollar.